Hejsan! Ämnet för dagen är funktioner. Jag tänkte vi skulle ta och titta lite grann på olika funktioner som finns och hur man använder sig av funktioner. Funktioner har vi faktiskt använt tidigare. Ni kanske inte har tänkt på det, men visst har vi använt funktioner. Till exempel så om vi lagrar, om vi skapar oss någon variabel som vi kallar för svar. Till exempel så har vi då sett funktionsanrop förut. Till exempel har vi funktionen square root som då är ett funktionsanrop naturligtvis. Vi anropar en funktion med ett visst tal och så får vi då tillbaka något svar ifrån den här funktionen och så kan vi skriva ut det där svaret. Svaret blev det där är ju ett funktionsanrop. Vi kanske inte har riktigt tänkt på det som ett funktionsanrop, men visst är det det. Vi anropar en funktion som heter square root och ger den indatan 42. Och den gör sin grej, det vill säga tar roten ur 42 och levererar det som ett svar. Just den funktionen finns ju i biblioteket som heter math.h, så det är väl kanske lika bra att inkludera den här också. Kan titta så att det fungerar. 6,481 ser jättebra ut. Så, funktioner har vi ju faktiskt använt tidigare. Vi kanske inte riktigt har tänkt på det, men visst har vi det. Tänkte vi skulle ta och kika på vanliga varianter av funktioner. Om vi gör en funktion som ser ut så där. Det är på det sättet som vi gör ett funktionsanrop. Vi anger namnet på en funktion och så kan vi ta och skriva den funktionen här uppe. Skriv meddelande kan den heta. Som helt enkelt bara skriver ut något på skärmen. Snygga till ASCII-arten här också. Nu blir det snyggt. Vi har en funktion som heter skriv meddelande och sen så anropar vi funktionen skriv meddelande. All exekvering börjar ju som bekant i main-funktionen. Så vi börjar att ge ett funktionsanrop som ger oss svenska tecken och sen så gör vi ett annat funktionsanrop till en funktion som heter skriv meddelande som bör då göra så att exekveringen hoppar hit upp och vi gör det som står i den där lilla funktionen som vi har här uppe. Lite nyradstecken också för att ytterligare vackra till det hela. Sådär. Funktionen anropar den här skriv meddelande-funktionen som skriver ut den där texten på skärmen. Lysande, så det där skulle då vara ett exempel på hur vi kan använda en vanlig funktionsanrop så att säga. I det fallet så gjorde vi ju en funktion som bara anropade en annan funktion. Vi vill inte ha något svar tillbaka eller vi vill inte heller ge den någon indata, något slag. Jag tänkte vi skulle kunna göra en funktion som returnerar något. Vi gör en funktion som vi kallar för beräkna. Och den här funktionen ska då räkna ut någonting. I det här fallet så vill vi då spara undan svaret ifrån den här funktionen. Så vi gör en funktion som heter beräkna som ska svara tillbaka till oss med något. Om vi tittar här så ser vi att funktionen beräkna returnerar någonting som vi sparar undan i svar. Svar har vi där uppe och det är av datatypen float. Så att det här ska fungera
så ska alltså funktionen returnera en float. Den ska heta beräkna. Och någonstans längst ner i den här funktionen borde det stå return och så någon datatyp. Om vi tar och tittar på den här beräkna-funktionen så ska den räkna ut något slumpartat bara. Vi skapar en variabel temp och vi säger att temp är lika med 12 genom sådär plus något annat genom 3 till exempel. Och sen så säger vi avrundningsvis här return temp. Observera nu här att beräkna levererar ett svar. Svar är av datatypen float. När vi returnerar någonting från funktionen, i det här fallet returnerar vi temp. I sådana fall så måste temp vara deklarerad som en float. Funktionen returnerar en datatyp och den datatypen måste matcha med det vi returnerar där. Vi kan väl kosta på oss att skriva ut detta svar också. Svaret blev %f. Och det vi skriver ut är svar. Så hur det där fungerar. Svaret blev 144 och så massa nollor. Vi kan ta bort lite nollor genom att säga punkt 3 till exempel, så att vi bara har kvar 3 stycken decimaler. Då ser vi att skillnaden blev att vi har kvar 3 decimaler bara. Men det här är det som är grunden till alltihopa. När vi har ett returvärde från en funktion så måste det returvärdet vara deklarerat av en viss datatyp. Och samma datatyp returnerar funktionen här uppe. Och där har vi ytterligare. Så länge man håller sig till regeln samma så funkar det här strålande. Så där, det var en liten funktion där. Nu gav vi funktionen ingen indata, men vi ville ha ett svar tillbaka ifrån. Jag tänkte vi tar och gör en annan funktion där vi ger den lite indata också. Tänkte vi ska göra en funktion som heter skriv dubbelt, som får faktiskt någon indata. Vi ger ett tal som indata till den här funktionen och det funktionen ska göra är att skriva ut det där talet gånger 2 så att säga. Den funktionen ska själv ansvara för att skriva ut svaret, så funktionen i sig ska inte returnera något. En funktion som inte returnerar något returnerar datatypen void. Funktionen vi ska göra heter skriv dubbelt och som indata får den ett visst tal. Det den ska göra är att den ska räkna ut ett visst svar. Svaret räknar vi ut som indatan, det vill säga tal gånger 2. Och sen skriver vi ut svaret. Vi kan skriva talet, om man nu fick in, gånger 2 är lika med, vi kan nästan skriva en som där. Talet, vad vi nu fick in, gånger 2 är lika med något. Och det vi ska skriva ut på första positionen här är talet som vi fick in, det vill säga tal. Och det vi ska skriva ut på andra positionen här är ju svaret, det vill säga svar. Nu har vi en funktion som heter skriv dubbelt som får en viss indata. Den här indatan sparar vi som variabeln tal. Och sedan räknar vi ut vad tal gånger 2 blir och sparar det i svar och skriver ut det där på skärmen. Vi kikar. Talet 542 gånger 2 blir 1084. Den räknar till och med rätt ju. Fint! Så där kan vi då göra en funktion som inte returnerar något, men å andra sidan så ger den oss någon indata. Om vi skulle ta och kombinera de där två, att vi har en funktion som både tar en indata och returnerar något.
Låt oss säga att vi ska räkna ut hypotenusan för någonting. Då behöver man ju reda på två sidor hos en triangel. Och sen så ska vi då räkna ut den här hypotenusan. Så vi behöver hämta in två sidor. Låt oss kalla de här sidorna för digits. Vi matar in heltalssidor. Spara den som sida 1. Då får vi deklarera variablerna sida 1 och sida 2. Så ange sida 1 och ange sida 2. Nu har vi fått reda på båda sidorna, så det vi borde kunna göra är att göra en funktion som vi kallar för hypotenusan. Den här funktionen får som indata sida 1 och sida 2. Och det vi hoppas på är att den ska returnera ett svar till oss. Svaret hade vi redan deklarerat där uppe. Och slutligen så tar vi då och skriver ut detta svar. Hypotenusan blir och så en viss float som vi redan nu kan ta bort lite decimaler på kanske. Och det vi skriver ut är ju vårt svar. Så där, vi ska göra en funktion som heter hypotenusa. Hypotenusan ska returnera svar som är av typen float, det vill säga funktionen returnerar oss en float och får två stycken heltal som indata. Vi kan kalla dem för a och int b som den får som indata. Hypotenusa-funktionen då? Ja, det den ska göra är ju att ta a i kvadrat plus b i kvadrat och sen ska den dra roten ur det och svara tillbaka. Så, det första vi bör göra här är att räkna fram a i kvadrat plus b i kvadrat. Låt oss säga att vi gör en temp-variabel av det där. Vi kan väl göra en float temp. Och vi säger att temp är lika med den ena i kvadrat. Vi har ju faktiskt en funktion som räknar ut kvadrat som heter pow. A upphöjt till 2 plus den andra i kvadrat. B upphöjt till 2. Efter det där är klart så har vi då räknat ut a i kvadrat plus b i kvadrat. Och det sista vi ska göra är att ha ett svar till hands. Och det här svaret får vi reda på genom att ta roten ur temp. Avrundningsvis så skickar vi tillbaka detta svar. Så, vi får två sidor som indata, a och b. Vi räknar ut a i kvadrat plus b i kvadrat. Sparar det som temp. Och sen tar vi roten ur det där och sparar det som svar och returnerar detta svar. A i kvadrat plus b i kvadrat, roten ur alltihopa, blir hypotenusan. Vi kollar om det fungerar. Sida 1 är 3 och sida 2 är 4. Med alla regler på jorden så bör hypotenusan bli 5. Ska vi se om programmet räknar ut det också. Den räknade faktiskt rätt. Bara för att visa på vad man kan använda det här programmet till, vad bra det är, så tar vi och anger 54 och 98 som sidor. För då kan man inte räkna ut i huvudet längre nämligen. 111,893 blir hypotenusan och faktum är att jag tror att det till och med kan stämma. Så, det var ytterligare en funktion där. Jag tänkte vi skulle ta och göra en funktion till före vi lägger ner för idag. Sista funktionen jag tänkte vi skulle göra ska få en sträng och så ska vi ange två bokstäver, en förebokstav och en efterbokstav så att säga. Då ska vi då gå igenom strängen och byta ut alla förekomster mot en viss bokstav till den andra bokstaven. Så, det första vi vill antagligen göra är att se till att vi kan använda svenska tecken.
LC All sätter vi till Swedish för att ta svenska tecken i programmet. Och sen så ska vi då ha en viss sträng. Vi deklarerar en sträng här uppe. Låt oss säga att den här strängen kan vara 50 tecken lång och innehålla texten i denna ska kul grejer hända. Det får bli våran sträng som vi ska hålla på att byta ut. Vi kan ju tänka oss att vi tar och skriver ut den här strängen på skärmen och sen så frågar vi vad man ska byta mot. Vi skriver ut att strängen nu och så själva strängen. Och sen frågar vi vad vill vilket tecken vill eller ska bytas. Så anger man vilket tecken man vill byta ut i den där. Vi matar in det som en character och sparar in den som fore. Får vi nästan ha en char fore och när jag ändå tänker på det så behöver vi nog en char efter också. Vad ska den bytas mot? Så matar vi in vilket den ska bytas ut mot. Så i det här fallet så ska vi då ta och skicka in en sträng och vi ska skicka in ett företecken och ett eftertecken och sedan ska vi då byta ut alla förekomster av det här tecknet. Så det vi vill göra är en funktion som heter byt tecken och den ska då få reda på strängen. Den ska vara reda på vilket tecken som vi vill byta ut och vilket tecken vi vill byta ut det mot. Observera nu att string här är ju en array of characters och en array är av naturen en pekare. Så när vi gör ett funktionsanrop med denna pekare som det faktiskt är så kommer vi inte att behöva returnera något. Det vi får tillbaka är så att säga originalet. Vi har inte skickat någon array egentligen. Vi har bara skickat en referens till var arrayen finns någonstans. Alla ändringar som den här funktionen byt tecken gör den på originalet. Så vi behöver inte returnera något. Efter den har bytt ut tecken så ska den då skriva ut den nya strängen igen. Kan skriva strängen är nu och så skriver vi ut själva strängen. Så, byt tecken kommer att ändra i originalet så därför behöver vi alltså inte returnera något. Eller rättare sagt, vi returnerar en void som betyder inte returnera något. Vi ska då göra den funktionen som då tar emot en sträng. Den tar emot ett tecken före och den tar emot tecknet som vi ska byta ut det mot. Så, nu tänkte jag att vi skulle lösa det här genom att loopa igenom den här strängen och kolla var någonstans vi kan eventuellt byta ut. Eftersom vi ska loopa känns det försvarbart att ha med en i-variabel att loopa på och vi loopar igenom hela strängen. Hur lång strängen är tar vi reda på med hjälp av funktionen string-length och sen så tittar vi nästa tecken. Strängen som vi hämtar in här har ju en viss längd. Längden på den strängen får vi reda på med hjälp av funktionen string length. Det vill säga vi börjar räkna på 0 och håller på så många tecken lång som strängen är. Det vi ska göra är att vi ska titta
leta i originalsträngen efter en viss bokstav och hittar vi den bokstaven så ersätter vi den med en annan bokstav. I och med att vi loopar igenom den här strängen så kan vi då titta om den bokstaven vi befinner oss på för tillfället är samma som den bokstaven vi ville byta ut. Om det är så säger vi att strängen på den här platsen istället nu ska innehålla det nya tecknet. Så den här for-loopen går igenom hela strängen och kollar, hittar vi någon förekomst av förebokstaven så att säga, så tar vi den bokstaven och slänger bort och istället på samma plats, på plats i som vi är på för tillfället, stoppar in efter bokstaven istället. Funktionen byt tecken kommer att gå igenom den här funktionen, eller kommer att gå igenom och byt tecken heter den. Den kommer att gå igenom den här strängen och hitta alla förekomster av en viss bokstav och byta ut dem mot en annan. Vi testar. Glömt ett semikolon för ovanlighetens skull. Strängen är nu. I denna ska kul grejer hända. Låt oss säga att vi byter ut bokstaven J. Gick lite undan det där. Tar och kikar på vad det var som gick fel. Där har vi det. När vi matar in tecken som bekant så vill vi gärna ha ett mellanslag för det. Annars så kan vi då få med gamla saker ur teckenbufferten. Nu då? Ja, nu ser jag där. I if-satsen så kollar vi ju om sträng i är lika med, det vill säga vi jämför före och strängen. Så där, nu borde det fungera det här. I denna ska kul grejer hända. Vi ersätter bokstaven J mot stora X. Och vi ser, i denna ska kul grejer hända. Vi kan köra den igen, mest för att den är så kul. Vi byter ut N i den här mot stora Q. I deck ska nu kul grejer häkta. Så där. I och med att vi använde oss av en array av tecken, så i och med att vi vet om att en array av naturen är en pekare så att säga, så behöver inte byteckenfunktionen här returnera något. Strängen som vi skickar här är bara en kopia av originalet så att säga. Därför fungerar det utan att returnera något. Detta gäller just arrayer, därför att arrayer egentligen av naturen är bara en pekare till var själva arrayen ligger någonstans. Så där, det får bli sista exemplet för detta och jag hoppas att det var mycket lärorikt.